Niklas Söderberg, Gustav Aldén, Fredrik Wiki, Ayoti Saleh, Filin Vägertag. Låter vi rörelsen nu på honom, så får han börja nu. Tillbaka hela vägen nu, hela vägen. Hela vägen alltså nu. Och bredd upp alla fyra då. Alla fyra händer. In med knäna mellan oss nu. Bra jobbat med benen. Thank you.
Sen precis när man säger go på nästa fight så släpper du på en. Och då får vi en till på varje. Vad heter det? Niklas. Tack så fan Niklas. Jag med. Thank you.